En fin spark. Mm. Ser jag att Ungern är lite tyngre. Ja, det är mycket i kroppen. Mm. I och med att du får slå mot huvudet så blir det ju väldigt koncentrerat på kroppen då. Det är ju inte så lätt då att få in sparkar i huvudet på någon va, som är nästan 2 meter lång. Men de här slagen mot kroppen måste ju kännas ändå. Det här känns, det gör det. Man har ont efteråt. Slå mycket på armarna till exempel för att få motståndaren att inte orka hålla upp händerna. Försöker Ungran gå på danskens bakre ben där. Ni ser det, det har ont. Ja. Men jag vet inte om den träffar riktigt där den skulle. Om det blir flertal gånger så blir det varning då. Då blir det varning, ja. Och poängavdrag. Poängavdragad. Till slut leder det till diskning. Kör dem igen. Dansken har ont i det där benet. Han försöker skydda sig där. Han blockar med främre. Han blockar där med bak. Fin block ändå. Ja, fin spark mot huvudet. Mm. Ja, du ser. De tar de där sparkarna. Nu lägger han in en sista växel här. Ungran. Ja. Han ser ut lite som att köra över. Ja, precis. Ja. Det är det här gäller att visa för domarna då. Man är starkare än den andra. Att man pressar den andra bakåt. Och även fast man har ont får man inte visa det. Nej. Alltså. Här kommer Ungran vinna. Han är klart starkare. Nu är dansken trött, vänder ryggen till. Det här måste ha varit en klar vinst. Mm, mina ögon. Se vad domarna tycker. Ja, det är alla fyra. Ja, som ni ser den här arenan som galan går i. Det är alltså Tokyo Metropolitan Gymnasium. Valerij Dimitrov från Bulgarien. Mm, ganska ung, 21 år bara. 83 kilo, lite lättare än de fighterna innan. Mm, ska bli intressant att se. Möter en ryss här. Shevchenko, 1,82-87 kilo, så ganska lätt. De här är mycket snabbare de här. Oj, jobbar bra på benet där. Ja, det
Oj, bra spark av Bulgarien där. Ja, han från Bulgarien, Valeri Dimitro. Han var även 2003, kom han tvåa på Europamästerskapen i karate. Mm. Väldigt duktig, man kan se. Han är stark för att vara så lätt. Explosiv. Den där sparkarna benen måste man blockera. Alltså. Ta ut sin rätt i nästa fight annars. Sparkar mycket så kallad Shudan Nawashigiri. Som är kroppspark mot... Eller spark mot kroppen då. Ungefär som en rundspark i K1. Precis, ja. Men det ser ut lite mer här i karate att de träffar med foten och inte med skenbenet. Ja, det är lite... De står ju lite närmare varandra än vad man gör i thai-boxing. Så sparkarna blir ju inte lika hårda. Det är inte samma kraft i dem. Så fighterna är väldigt nära varandra hela tiden. Väldigt svårt att få in en bra kroppspark på nära håll till exempel. Hur stor är den knockdown-karaten i Sverige? Det är bara Kyokushin som använder sig av den här tävlingsformen så att säga. De andra karatestilarna går ju på det här klassiska poängkaraten. Så det är bara Kyokushin-utövare. Sen finns det vissa andra stilar också som har just det här fighting-systemet. Men man möts inte i samma tävlingar utan Kyokushin har ett eget svenskt mästerskap där bara Kyokushin-utövare får ställa upp. Är det mycket deltagare så att säga? Är det stort i Sverige? Jag vet inte hur det är nu, men när jag tävlade då var det väl ganska stort. Det var det. Man kunde få gå uppåt en, ja, 4 matcher för att gå till final. 5 matcher under en och samma dag. Då. Men i Sverige har de ju lite andra. Då måste man ha benskydd och tunna handskar. Ja. Det här är ju internationella regler då, som vi ser här utan skydd överhuvudtaget. Var är Dimitro vann där? Mm. Dimitro går vidare. Ja. Då vi är här alltså i The 8th World Open Karate Tournament som är alltså knockdown karate VM från Japan. Jag och Ron Lindqvist har visat fail i. Ja, vi är ytterligare en japan. Tsukamoto igen nu. Hur många deltagare brukar hemlandet ha? De har några fler, va? Ja, de har några fler. Det varierar lite grann. De favoriserar ju sina egna fighters. Här ligger hon lite mer på distans. Mm. Det händer inte så mycket. Det är inte så mycket träffar. Sparkar den där på främre ben hela tiden. Nej!
Han har långa ben. Ja, Tsukamoto, han fightas inte riktigt som en Kyokushin-fighter. Han har lite egen stil faktiskt. Oj, det var nära med knät i huvudet. Ja, det är tillåtet att knä i huvudet. Mm, du får sparka i huvudet och knä i huvudet, men du får inte hålla i motståndaren. Till exempel som man får göra i thai-boxning i K1. Hålla i huvudet och knä. Han satt den bra på benet. Ja, såg ut som han kände av den här sparken. Fick han en till. Och där kom ett bra knä. Han varierar bra med ett slag, knä och spark. Växlar bra däremellan. Nu känns det som att han har fått grepp om matchen här. Fightas väldigt smart faktiskt. Går inte in och krigar så mycket. Han håller sig på avstånd här. Sätter sina snabba sparkar, snabba slag, snabba knän. Ja, han är väldigt snabb där på benen. Ja. Tsukamoto här, han vann ju det VM:et när jag var med. Väldigt duktig faktiskt. Han har den här matchen klart, tydligt. Kommer det en ungrare och en spanjor här. Jarabik. 1,81 och 2 kilo. Ja, Francisco José Carpena. Han är 70 lång, 80 kilo från Spanien. Mm, det blir ganska lätta de här killarna faktiskt. För Kyokushin. För att vara med i en sån här tävling så måste det bli mycket, mycket fysträning för att orka ligga på. Just de som går framåt. Ja, det är mycket fys, det är det. Men det är ju alla fullkontaktskampsporter. Så det gäller ju att vara fysiskt stark. Men det är en klar längdskillnad på de här fighterna. Mm. Fina sparkar på benen. Ja, Carpena, det ser ut som han... Trots att han är kortare och verkar styra enligt mina ögon. Han rör sig runt och sen sätter poängen. Han rör sig runt och kontrar hela tiden. Det är mycket styrka. Står, de börjar ösa på tempo nu. Exakt, de står med, byter slag bara och sparkar. Kommer en spanjorens spark här? Oj då. Det är Carpena som varierar med slag och spark. Oj.
Jag har lagt in sista stöten här. Ja, det är slag och så sparkar på benen. Här kommer spanjoren att vinna klart och tydligt i mina ögon.